Ja, vi har haft bra stugor i natt och igår kväll var det mycket gött kött och skratt. Men idag drar vi vidare på nästa etapp då. Får vi se vad dagen har att ge. Motorn sjunger, morgonen är klar. Vi följer vägen där bergen står kvar. Slingriga kurvor, vinden tar tag. Frihetens röst i varje andetag. Och fjordarna glimmar som speglar av ljus. Vi kör tillsammans, vi hittar vårt hus. På vägar genom fjordar, högt bland bergens topp. Med vänskap som vår styrka, vi ger aldrig upp. När julen rullar vidare och natten blir till dag, så vet jag att du finns där på samma väg vi tar. Regnet faller, men vi ler ändå. För varje mil blir mil minnet vi får. Skuggor dansar längs bergens kant. Vi delar drömmen, vi rider vårt land. Och fjordarna glimmar som speglar av ljus. Vi kör tillsammans, vi hittar vårt hus. På vägar genom fjordar, högt bland bergens topp. Med vänskap som vår styrka, vi ger aldrig upp. När julen rullar vidare och natten blir till dag, så vet jag att du finns där på samma väg vi tar. Ja, 33 så kan vi väl åka tunnel. 2033 så kan vi åka tunnel. Ja, just det. Rosvik. Ja, nästan 3 mil va? 26 eller något. Ja.
gemenskap som vår styrka. Vi ger aldrig upp. När hjulen rullar vidare och natten blir till dag, så vet jag att du finns där på samma väg vi tar. Lasse 13. Lasse 17. Jaha. Det var morse då. Ja. Då blir det morse. Ja. Några måste köra runt. Oavsett. Va? Ja. Så... Vänta, det kommer fler där. Jaha, då väntar vi då. Jag kan köra runt. De som ska neråt vidare kan ta Ja, det var det Sandefjord. jag tänkte på, de som ska till Göteborg, Trollhättan. Ja, får de vila lite grann där i alla fall. Men för min del, jag kan köra runt. Jag ska ju inte köra sen liksom. Jag kan också. Jag har semester. Det blir samma tiden. Det är ungefär samma tider. Det är bara att det blir mer tid på hojen. Inga problem. Nej, jag kan köra. Svärden i berget här är ett minnesmärke till minnet av slaget i Havsfjorden 872. Då Harald Hårfåger enligt sägnen enade Norge till ett rike. Det största av de 3 svärden symboliserar den segrande kungen Harald Hårfåger, medan de 2 andra symboliserar de förlorande småkungarna. Hits the ridges, painting gold across the northern sky. Steel horses rumbling under us and just talking wild and high. Got that southern spark inside us. Kör vi genom Ogna. Börjar få lite träsmak och sen blir det paus snart. With modern shine, yeah, we're riding neon roads in Norway. 2 brothers feeling fine. Tunnels hum like bass lines, echo back our rebel sound. Seats flow behind the guitars as we tear across the ground. Vilket väder. Helt otroligt. Nästa stopp. Säkert många timmar bort, men Gössingfjorden. Ska det finnas eller några hus som är byggda under en utskjutande klippa. Vägen dit är också ganska spektakulär, tror jag. Med i bucketlisten som man får på köpet på denna guttetur. Urban, han pratar med en kille med BMW på sist färja som visade sig var följare till mig och Maria på YouTube. Så de blir lite starstruck här nu, gubbarna. Lite kul. Det är som att köra ett vykort hela tiden. Jag har inte kört runt kusten här i
Norge så här långt ut. Så jag har kört mer in i landet. Där det är mer bergigt. Men idag ska vi följa kusten ner till Lindesberg. Och ska vi kolla på Norges äldsta flyg. Innan vi tar kväll. Tomorrow we ride without fail. Kommer de, vet du. Fan, de är fräckt. Ja, det är ju då, va? Men är inte detta Jössefjorden alltså? Jo. Ja, men då ligger väl de här kokarna nere under här. Ja. Men det ska vara här nere någonstans eller något. Det är bara några minuter kvar. Titta på 1,6 kilometer är det dit härifrån. Tiden rann iväg och då så säger tyskarna att utan engelsmännen ligger på utsidan med de här kryssarna bara, inte mer. Men de tycker ju liksom att nej, det går inte och båten är skadad. Så då bestämmer de att alla matroser får gå i land. Och så var en liten besättning tar den här stora fartyget och lägger utanför liksom, där det är lite lera och så spränger de båten. Tyskarna spränger sin egen båt. De har fått tillstånd från det för Berlin, men Hitler var inte glad. Men istället för han vill ju alltså som han visar sen, man skulle dö till sista kulan, va. Alla andra skulle dö givetvis. Men det tyckte inte han, kapten, utan han tyckte att det är bättre med, som han sa, ja, hur många de var, 1000 någonting, levande tyskar än döda hjältar liksom, nere där nere. Så de blir internerade och sen en del av dem blir skickade tillbaka till Tyskland. Men han, kapten då, han går upp på hotellrummet och lägger sig på sängen och skjuter sig. Så han blir liksom också begraven där nere, liksom hjältegrejen. Han vill inte åka hem till Tyskland och förklara det här liksom. Så han blir ju hjältestatus också bland engelsmän och så. Men i alla fall, då fanns det folk som heter Altmark, det följde den här båten. Och alla som sänktes, de som överlevde kom till den här båten. De tog hand om alla krigsfångar då, eller de handelsflottans engelska, och det var greker och det var allt möjligt lös folk ombord. Och det var ju ett antal 100. De ska ju till Tyskland och då kommer de in här i februari 40 då, va. Graf Spee sänktes i början på december. Men då har de ju letat upp i Atlanten och så kommer de här, de är på väg till Tyskland. Engelsmännen ligger och väntar, för de vet att Altmark, det är en båt som har massor med engelska fångar, eller handelsflottsfångar. Det var inte bara engelsmän utan det var, som jag sa, allt möjligt konstigt.
Om vi har fattat rätt nu så ska vi strax komma ner till 2 små stugor som ligger byggda under ett klipputsprång liksom. Det ska bli rätt kul att se på. Man får lov att gå in också tydligen, står det. Men man får inte lov att röra någonting. Färt. Jag med. Gössingfjord, ja. Ja, lite häftig väg. Handknackad tunnel. Häftiga hus alltså. Skydd och klippa. Jag ser det bättre härifrån än nära. Och varmt är det. 27 grader. Kicking up the morning dust, we roll out with a rebel grin. Sunrise hitting the mountains, feels like the day's about to begin. Steel horses rumbling louder than a Texas ballroom band. And my brother on the bike beside me shouts, let's ride across this land. 'Cause we're running through Norway like the South runs through our veins. High fjords, deep valleys, wild roads we can't contain. Brotherhood riding shotgun, freedom riding strong. Yeah, we're burning down Norway like a southern rockin' song. Tunnels roll like thunder, echo back our rebel sound. Fjords open like canyons, pulling our wheels further down. The wind hits
southern rock in our heartbeat, and the road keeps us in drive. Det blir fisksoppa här då. Jag vet inte fan var vi är någonstans egentligen. Gött var det. Fläckefjord var det. Ja. Fuel's blowing like embers in the dark behind our trail. Yeah, we're running through Norway, and tomorrow we ride hell for hell. Nu är jag trött. Jättetrött är jag. Tappar fokus fullständigt. Ja. Jag tappar fokus fullständigt. Ja. Oj, oj, oj. Vad heter det nu? Lindesnäs. Lindesnäs fyr. Norges äldsta. Västra. Och äldsta va? Äldsta också. Jag tror det var det var. Ja. Västraste kan det inte vara i alla fall. Nej, Ja, så långt söderut man kan komma i Norge. Lindesnäs fyrplats, det är den äldsta fyrplatsen i Norge. Första fyren tändes redan 1655. Sen har nya fyrtorn byggts 1725, 1822, 1854. Den här sista byggdes 1915, men den har en stor lins ifrån den fyren som byggdes 1854. Fyren står också på en plats som är Norges sydligaste punkt om man räknar fastland. Cold wind cuts the morning as we roll into the northern light. I'd run a good crying in my pocket, waiting for the first stop of the night. Mountains rise like shadows, deep valleys pulling at my soul. But my brother on the bike beside me says, man, let's let the thunder roll. Jag kan inte bara köra lite längre. Det var skillnad på 20. Det blir då sista kvällen med det här gänget för i år. Hoppas vi får samma tur med väder och annat nästa år. Imorgon ska vi dra sista sträckan hem och då kommer vi passera en gigantisk kanon i Kristiansand. Det ska bli jävligt intressant. Och där får vi också en guidad tur.